Victor, glider upp i kicken och då visar vi kärlek och får gå! Han släpper helt. Här har ni fråga Berggren med en backflip! Han lägger en lite mysigt snett för vad han kan. Ella då, slå ihop händerna gott folk! Hur går det Jocke? Åh, sträcker den så bra och landar i sitt hål som är längst ner i landningen. Tobbe då? Åh, det är så bra. Lyckas tur igen. Nu hjälper mig. Justin spontana ruten. Där kommer Mackan. Hans andra gång han flippar på en goal. Det är värt en jävla applåd kan jag säga. Victor Markusson, vad har du då? Jag vet att du har den också. Nej. Han väntar. Svarta. Vilken skräck. Och den där jävla hjälpen. Landa lite kort. Victor, vad har du då? Kör i sin cruise ställe. Western Chaos. Goters på ingång igen. Justin Haller! Flippa 300 kilo släde. Och Jocke, dubbelsitar, släpper. Och du, alltså, det är helt sinnessjukt. Hellström, är det någon som kan det där eller? Nej, men applådera då! Det är helt sinnessjukt enkla regler. Mackan då, för sin... Backflip! Kanske Norrlands bästa backflip. Ja! Va? Vi ska se vad han hittar på. Åh! Oh, han har lärt sig nya grejer. Han håller tillbaks innan. Hella! Och satsar som vanligt. Och det är helt jävla sjukt i huvudet. Justin Hoyer, han klippar sin skoter. Och Jocke One, han grävar sin. Oh! Den mest rowdy backflip jag typ har sett. Är det lugnt, Tommy? Fy fan, vad clean du är. Han fick leda på 5 minuter innan showen. Att han skulle klippa. Han sa, jag tar den på dig. Va? Och vi står helt tysta. Ni måste vara de sjukaste personerna här. Det går inte att hålla kvar på olika kickar. Justin Hoyer, Jocke Bergqvist, Tobbe Hellström. Seriöst långt flyget. Mackan, de är galna nu. Det är bara kötta. Det är bara skickare. Nu blir det fan inga tysta tåg. Marcus Dubois. Victor Markusson, Western Chaos, brorsorna glider i mitten, till följd av Frans! Det är sjukt. Sjukt jävla bra flip, eller whip. Här är hela trainet. Ah, no foot, clean. Jocke och Justin. Ah, det är så vackert att se. Och så toppen får en liten dödseger, men det gör inget. Vi har väl kul ändå, eller? Kör! Skotrarna kommer där. Där har vi två i alla fall. Där har vi tre. Tommy Hellström flyttar till plats. Skämtar ni eller?